skickar vi en hälsning från Johanneskyrkan så här på andra söndagen i fasta. Och jag läser evangelietexten som är hämtad från Matteus evangeliet. Från Genesaret drog sig Jesus undan till området kring Tyros och Sidon. En kananesk kvinna från dessa trakter mötte honom och ropade: Herre Davids son, förbarma dig över mig. Min dotter plågas svårt av en demon. Han gav henne inget svar. Då gick hans lärjungar fram och bad honom: Se åt henne att ge sig iväg. Hon går ju bakom oss och ropar. Han svarade: Jag har inte blivit sänd till andra än de förlorade fåren av Israels folk. Men hon kom och föll ner för honom och sa: Herre, hjälp mig. Han svarade: Det är inte rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna. Nej, herre, sa hon, men hundarna äter ju smulorna som faller från deras herrars bord. Då sade Jesus till henne: Kvinna, din tro är stark och det ska bli som du vill. Och från den stunden var hennes dotter frisk. Jag läser en dikt av Per Lagerkvist, den svenska Nobelpristagaren. Och du tror på Gud, och någon Gud inte finns, så är din tro ett ändå större under. Då är den verkligen någonting ofattbart stort. Varför ligger den varelse nere i mörkret och ropar på något som inte finns? Varför förhåller det sig så? Det finns ingen som hör att någon ropar i mörkret. Men varför finns ropet? Stefan André, den svenska kåsören, han blev en gång intervjuad. Och när samtalet kom in på tro så blev kåsören i honom allvarlig. Han kallar sig själv religiös. Han återkommer gärna till sin djupt religiösa mormor. Han säger att han har ärvt sin religiositet av henne. Han vägrar kalla Gud för ödet. Och han säger: människor kallar allt möjligt för allt möjligt nu för tiden. Det tycks vara underligt att tro på Jesus, men det är inte ett dugg underligt att tro på stenar och kristaller och andra krafter. För mig handlar tro inte ett ögonblick om kraft eller styrka. Det räcker med en aning. En aning som gränsar till visshet. När Jesus talar om tro hos människor som han möter, handlar det nästan alltid om människor som gått över gränsen för det officiellt religiöst möjliga. De två människor som Jesus säger har en särskilt stor tro, det är två hedningar som inte borde ha rätt att söka honom, men som ändå kommer med sin personliga nöd, sin rädsla för att deras barn ska dö. Och de ber honom hjälpa dem. Det är människor som vågar tro att Gud vill ha med dem att göra, trots att traditionen satte gränser för deras gudsgemenskap. Det är sådana som står utanför, men som vägrar att låta sig stängas ut av några gränser. Tro visade sig för dem vara att ta bort en gräns, inte att lyckas ta sig innanför den uppsatta gränsen. Tro var för dem ett existentiellt vågspel. De överlämnade sig i förtroende åt en som de hoppades skulle ta emot dem, trots att han inte skulle ha någon anledning att lyssna på dem. Och detta grundläggande drag av existentiellt vågspel är också det centrala när Paulus talar om tro. Och jag kan se det genomgående ett bestämt ord som ordet tro hör samman med i det som Paulus skriver. Det är ordet löfte. Det är inte ordet lära som man skulle kunna tro när man lyssnar till oss som utlägger vad han har skrivit. Att tro är att leva med ett löfte. Ett löfte som man ännu inte har sett gå i uppfyllelse. Det är att överlämna sig åt en verklighet som man litar på ska acceptera en, fast man själv kan uppleva sig som oacceptabel. Det handlar om tilltro till en kärlek som bryter ner alla gränser och skillnader mellan människor.